Välkommen till tunnelbanestationen Rådhuset i Stockholm. En av mina personliga favoriter. Konstnären Sigvard Olsson la stor vikt vid stationens färg. Han ville ha exakt samma färg som längst in i Atlasbergen i Nordafrika. Och så blev det. Stationen som ligger på den blå linjen på ön Kungsholmen invigdes 1975. Vid den norra uppgången så sitter en mängd korgar uppsatta på väggen med en skylt. Det kan vara en påminnelse om den handel som pågick på Kungsholms torg ovanför. På en annan vägg finns en björkvedsstapel som påminner om kristider då dessa hittades längs kajen under andra världskriget. Ur en raserad tegelvägg så sticker någonting fram. Det är skinnbalar. Förr i tiden så höll garvarna till på Kungsholmen. Flera gator i området är uppkallade efter dessa. Konstnärens egna favoritdel av stationen är portalen vid tunnelmynningen. Den är inspirerad av en portal på Vadstena slott. Längs bägge plattformarna sticker totalt 7 stora lådor ut. De ser ut att vara i trä, men det är faktiskt betong. Vi ser hö som sticker ut här. Dessa kallas för parmar. Ett gammaldags ord för att mäta volym. När bönder kom till staden för att sälja hö så mättes detta för att man skulle få rätt tullavgift. En av mina favoriter på stationen är kängorna i taket. Bredvid står det Lyckans galoscher från Hantverkargatan. Vi hittar fler lådor med hö och sen det mäktiga skorstensfundamentet som taget ur Morias gruvor. På vägen ut hittar man vacker stuckatur i taket och ett kvarglömt lager med rödkålshuvud. Dörrarna stängs. Tar man hissen ut så kommer man till hisstornet på Kungsklippan med konst i klinker, neon och borstad aluminium. Om du väljer att gå så är det en lång gång upp mot gatan och Kungsholms kyrka. Tack för att du har tittat och jag avslutar med en fråga. Vilken tunnelbanestation i Stockholm är din favorit?